Vi har jobbat med ett projekt med Belok som kallas energieffektiva storkök, där vi har tittat på beteendemönster i kökena, hur man använder kökena och kopplat det till hur mycket energi man kan spara i köken med hjälp av förändrat beteende. Vi har även tittat på tekniska lösningar som sätta in timer till värmeskåp så att man kan möjliggöra att man startar dem i rätt tid och inte har dem på för länge innan man faktiskt använder dem. Vi tittar på värmeväxlingstekniker för att spara värme på det sättet och inte använda energi i onödan. Vidare har vi även tittat på hur man kan mäta energi och visualisera det inne i kökena med hjälp av displayer så att personalen kan få en hint om att just nu så använder vi väldigt mycket energi. Tänk på stänga av ugnen kanske som inte används, eller kylrumsdörren står öppen och har stått öppen i 20 minuter. Alla sådana här visualiseringar som skapar kunskap och förståelse om att köket använder energi när man producerar mat, som gör att man kan medveten göra det här energiflödet och på det sättet kunna sänka energianvändningen i köket. Våra studier visar att mellan 5-15% av energin som går åt i köken när man producerar är beteendemässiga. Och det finns som sagt 5-10% potential i att ändra beteende och dra ner energianvändningen.